Norrköping är Sveriges bästa basketstad. För 2 veckor sedan så tog damerna SM-guld och kväll så var det herrarnas tur att fira detta efter 4-2 i matchen mot Jämtland. Orangeklädda Norrköping ledde matchen från start och landslagsspelaren Felix Terins var planens gigant. Han gjorde 23 poäng när Norrköping vann med 93-81. Jämtland får vänta på sitt första SM-guld, men Norrköping börjar bli vana. Det här var andra raka, totalt 7:e SM-guldet för Dolphins.